Let's get dangerous. Mamma, samma, tack. Åh, en Toro. En grym Toro. En Toro! En grym Toro är det. En Toro! Är den här Toron bra? Ja, jag tror det. En 308 Toro verkar bra. Men jag kommer bara spamma fyrkant och försöka masha iväg dem. Och sen kan du skjuta dem. Hoppas det är rock. Åh. Oh. Det är skönt att det är ingen Nathan här. Åh, oh, för fan, Drake. Just a... Vänta, vem var hans partner? Var det Alright? Ja, oh, det är först inte 5 kill. Det är så. Jag gillar mer liv, jag gillar inte kills. Alltså, jag gillar mer kills än tid, jag gillar inte tid. Jävlar, redan level 1. Nate och så. Vad är jag? Ja, det här är jag. Tack och lov inte jag cap. Hata han, jag cap. Ja, tack och lov att du kom. Åh nej, säg inte han gör kill confirm attacken. Ah, fan! Ah. Åh nej, han kommer säkert göra kill confirm. Åh, det gör han! Han vet den! Jag tror han vet den. Det är den han försökte göra hela tiden. Raiden kommer också dra den. Akta, han kommer göra den där framåt fyrkant. Nej. Nej, han gjorde inte kill. Ja, jag menar Toro med det. Ja, skitsamma, jag dödar Toro. Ja, bra. Va? Jag sköt honom ändå så slog han bort mig. Ja, första gången jag använder sidan fick. Åh, oh, har den super? Nej! Oh, shit. Jag försökte skjuta honom men jag har nog förlorat. Åh oh, nej, akta level 2. Okej, okay, akta. VA?! Jag är dodgad, jag lever ändå, gick det inte! Fan, vi har en kill, vi måste ha mer kill. Okej, vänta. Fan. Vänta, tyst på dig, på dig. I alla fall. Eller så kan jag veta... Jag får inte mina skott! Ja, men, skydda mig, skydda mig. Ja, bra. Nej. Åh, oh, shit. Synd att du var tvungen att slösa bort din level 2. Ah, ja, du fick i alla fall en kill i alla fall. Jag ska få min level 3 snart. Okej, då ska jag stay up. Men åh, så Raiden är så jävla. Åh, oh, nej. Han kan inte göra något. Ja, ah, bra att du mashar den där. Okej, okay, level 3! Check us out! Yeah! You're doomed! Vänta lite! Yes! Ja! Yes! Sista killen gjorde så vi vann! Fan vad nice! Noll.
Sista killen gjorde så vi vann. Oh, jävlar. Jävlar, det där var nära.